live här ikväll. Vi ska prata om essential rewards. Ska vi se om det, du får säga till om det dyker upp någon. Det står att det är två som tittar och en är väl du där. Kommer du in där just eller? Just det. Jag har mig själv tittande. Jag ska försöka se frågor men jag vet inte hur det funkar. Mia är här. Ooh. Ser du det? Nej. Jag ser inte det här. Jag går och kollar. Ja. I alla fall jättekul att det är någon som är med. Men vi ska prata essential rewards. Young Livings månadsprogram. Och jag kan börja med att säga att när jag värvar medlemmar så är den absolut vanligaste frågan som jag får: jag binder väl inte upp mig för någonting. Det är väl inget mer som kommer. Jag handlar väl bara det här. Det är väl inget mer. Och nej, det behöver inte vara. Du kan verkligen registrera dig som kund och göra en enda beställning. Det jag egentligen skulle vilja säga är att du har en möjlighet att typ binda upp dig då. Eller gå med i det här månadsprogrammet som heter Essential Rewards. Som egentligen inte är att binda upp sig, för man kan gå ur när som helst. Och jag har precis gjort ett sånt här litet papper som är till mina nya medlemmar. Och det här har jag försökt skriva just en sammanfattning över Essential Rewards och skillnaden mellan Essential Rewards och en engångsbeställning. Så jag tänkte att jag skulle helt enkelt gå igenom den. Vi har det är lite dåligt ljud här tydligen. Aha. Det låter ju inte bra. Är det jag som pratar för tyst? Låter det bättre nu? Jag är ju en ganska tyst pratare. Jag får försöka ha lite är det möjligt att jag vet inte vad jag ska säga. Är det bättre? Kan någon säga, svara om det är högre? Alltså Mia håller med om ljudet, att det inte är så bra. Okej. Okay. Har vi möjlighet att ha mikrofon? Ja, då måste jag hämta den och så. Ja, funkar det ändå? Du har haft bättre ljud tidigare. Jag måste höja mycket. Jag undrar varför det är så. Mm-hmm. Jag förstår inte riktigt. Det är jag som säger. Det är okay. Nog inte Jenny som pratar för tyst. Nej, det var, okay. Blev ju så med din förra mobil också. Ja, kan du ändra på själva ja, ljudet det, då, vi kanske? Kan se ifall det har med. Oj. Prova nu då. Okej, om jag pratar nu, hör ni mig bättre? Vi väntar gärna på mikrofon. Okej, vi väntar på mikrofon. Då ska vi komma ihåg det, att vi ska ha mikrofon redo nästa gång. Ha Ann-Sofie hör bra. Ja, kul det här kommer bli att spara sen. Man får skriva att det börjar 5 minuter i. Är det någon mening att jag pratar något alls så här i början? Eller ska jag vänta på mikrofonen? Mikrofon är redo? Nej, inte redo. Ja då, det går, säger Mia. Ska jag prata på ändå? Hur långt bort är mikrofonen? Ja, alltså det är någon minut. Någon minut är det. Men, och jag vet inte riktigt om det kommer funka direkt så här heller. Möjligtvis så skulle vi starta om bara videon och köra en ny. Starta från början. Okej, är det bra att man avslutar den här och vi startar om och gör en ny från början med mikrofon? Berätta vad du gjort idag, säger Mia. Ja, men gör så. Jag har fått en helt fantastisk falafelmiddag av min son Sebastian och hans Emmy. Vi blev bjudna på middag, vi visste inte att det var världens dundermiddag. Det var
alltså den godaste falafeln jag ätit. De har fått till den både krispig på utsidan och fluffig på insidan. Jag har aldrig ätit så god falafel. Och allt var hemgjort och allt var supergott. Det är det bästa för idag i alla fall. Jag har också gått en promenad i kylen. Vad har ni gjort idag? Är det någon som har varit ute och gått i den här kylan? Är det någon som svarar? Nej. Nej. Nu provar jag att koppla in här. Nu, kan ju, nu kommer ljudet försvinna ett tag i alla fall, så ser vi vad som händer. Mia har jobbat. Bra Mia att du håller ställningarna. Okej. Okay. Mikrofontest. Ska jag... Ja, nu får du se ifall de tycker... Marie tycker att vi ska starta om videon. Eller att det går bra om vi startar om videon. Men nu så måste vi höra. Nu har jag mikrofon. Hör ni mig bättre? Då. Poh! Bra ljud säger Mia! Ah! Då kanske jag ska dämpa mig lite då. Prata helt vanligt. Hej Gördis! Vad kul att se dig här. Hon har tagit det lugnt. Det är du värd. Då kör vi den här. Jag tänkte alltså berätta om Essential Rewards. Och jag tänker mig att den som lyssnar på det här har liksom redan bestämt sig. Ja, men jag ska liksom köpa någonting från Young Living. Men ska jag gå med i Essential Rewards eller ska jag köra med en engångsbeställning? Och sen kan också den som inte har gått med i Essential Rewards utan bara köper på engångsbeställning lyssna på det här också. Och även den som kanske är med i Essential Rewards men inte riktigt hänger med på vad egentligen det är som man har gått med på. Vad härligt att det blev bättre. Marie Nilsson tycker också att det blev bättre. Då månadsprogrammet. Man går oftast med i det redan då när man köper sitt startkit. Eller oftast, men många gör det. Därför det finns så många fördelar om man nu skulle fastna för det här och man vill fortsätta, så är det lite snopet om man då inte gjorde det den första gången, för det är ju ett ganska stort köp och då får man tillgodoräkna sina poäng på det där första. Den stora grejen är ju då att man samlar såna här rewards poäng i det här månadsprogrammet, och det är de tre första månaderna så får man 10% tillbaka sitt köp. Och jag har försökt rada upp här då. Här, om man kan föreställa sig här, så ska det här vara 10 oljor. Man kan ju köpa andra saker, men vi säger att alla de här är liksom, det är 10 oljor. Och de tre första månaderna, så varje gång man köper så här mycket så får man en sån här extra. Om det blir klart. Och när man har varit med i 4 månader då får man liksom så här mycket extra på varje så här mycket. Och när man har varit med väldigt mycket längre, då kan man säga att man får så här mycket. Jag vet inte om det här blev klart, men i de tre första månaderna 10%, månad 4 till 24 så är det 20% och sen är det 25% tillbaka. Det här blir ganska mycket poäng som man sen kan lösa in mot produkter då hos Young Living. Det gör man genom en engångsbeställning. Och det rasslar till ganska mycket. Så är det någon som har testat att göra en sån här? Som vet, eller vill ni att jag ska förklara mer hur man gör med en engångsbeställning då? I alla fall så, när man löser in sina poäng, då ska man ha varit med i Essential Rewards minst 2 månader i följd för att kunna lösa in dem. Och man gör det då genom att lägga en engångsbeställning, och man måste ha hela flaskan måste liksom vara inlöst med poäng. Man kan inte betala halva med poäng och halva med
pengar, utan man löser in hela värdet. Och det har varit jätte överraskande för mig om man har kunnat få hem plötsligt en helt stor beställning. Oj, gick det lösa in så här mycket? Förklaring, tack, säger Marie Kurtsson. Ja, man har sitt virtuella kontor där ni håller på och lägger era beställningar. Och högst uppe där till vänster så finns det något då som heter rewards-poäng. Och hur mycket man har är ju helt individuellt hur mycket man har handlat. Men har man varit med i 3 månader och handlat för ungefär så där 100 PV i månaden så har man så där 30-35 poäng. Och då väljer man att trycka på engångsbeställning, alltså inte den vanliga Essential Rewards. Och då ser det ut som när man gör en vanlig beställning, men alla artiklar har, inte alla ska jag säga, de man kan lösa in har som en liten flagga bredvid sig. Och då väljer man att titta på sina poäng, hur många man har, och så kan man lösa in för de PV-värdet. Och jag drog ut lite listor för att se PV-värdet. Apelsin till exempel har 6 PV. Och så de har ju ganska lite PV, så tar man lite billigare flaskor så får man ganska många. Man kan ju också välja att ta och lösa in en liten dyrare. Man kanske, om man nu har 30 poäng, kanske man väljer att ta en White Angelica till exempel, som är för 28 PV. Och sen går man, när man har fått ihop så att man har sina lika många poäng som man vill använda, då går man vidare till kassan och då finns det ett alternativ där som heter lös in dina rewards-poäng. Och så trycker man på den och sen bockar man för vilka oljor man vill lösa in för rewards-poängen. Och sen går man vidare till kassan igen och checkar ut. Och det man får betala med riktiga pengar är portot och det blir 31 kronor och 25 öre för om man löser in med rewards-poäng. Så det var väl en kort förklaring hur man löser in dem. Och det är ju då en av fördelarna med Essential Rewards, att man samlar poäng. Den andra är att man får lojalitetsgåvor. Och då får man efter att man har varit med 3 månader i följd, belönas man med en Tangerine Plus i 5 ml. Och efter 6 månader i följd så får man en Purification 5 ml. Och efter 9 månader i följd så får man en Tea Tree, men den ska egentligen vara stor, jag har ingen sån. 15 ml får man. Och efter 12 månader i följd så får man en oljeblandning som heter Loyalty. Och den har ju inte jag, för jag har inte varit med i 12 månader. Den går bara att få genom det. Så den kan jag inte visa. Och då har vi pratat rewards-poäng och så har vi pratat lojalitetsgåvorna. En tredje sak då som är fördel med Essential Rewards, det är ju den här PV-trappan eller stegen. Syns det här? Ja. Man kan inte läsa. Nej, det här är ju varje månad så kommer det ut nya erbjudanden då som kallas PV-erbjudanden. Och då får man trilla det in helt enkelt gåvor ju, om man kommer upp i vissa PV-nivåer. Och då är den lägsta nivån 120 PV och den är alltid bara för Essential Rewards-medlemmar. Så det är också en liten fördel med just att vara med i Essential Rewards. En liten gåva om man handlar för 120 PV. Det är olika varje månad. Just nu är det en flaska pepparmint i april. Får jag ställa en fråga? Ja, jättegärna! PV och... Vad står PV för? Det är den valutan som Young Living använder. Det är motsvarar ungefär en dollar. Så att hade det varit i amerikanska priser då, så hade det varit motsvara priset kan man säga. På nästan alla. Och den fjärde
förmånen då jämfört med en engångsbeställning är att det blir lägre porto på de här Essential Rewards-beställningarna. Det är ungefär 25% lägre på ett stort paket och ungefär 35% mindre på ett litet paket. Så portokostnaden är lägre. Det är de fyra, ska man säga, tydliga fördelarna där man, som man verkligen kan se dem. Kan man då gå ur Essential Rewards på något lätt sätt? Ja, det kan man. Det är hur lätt som helst. Man binder inte upp sig alls. Det är ingenting att man måste vara medlem i ett visst antal månader eller någonting. Man kan mejla till kundtjänsten och då rekommenderar jag att man gör det minst 5 dagar innan man har sin nästa beställning. Gärna en vecka innan. Man kan också ringa till kundtjänsten och då kan man göra det dagen innan. Så att det är ingenting som man liksom behöver tänka att nu kommer jag att få såna här beställningar resten av livet. Är det någon som har en fundering eller tycker att jag ska förklara något annat på något bättre sätt? Just det, jag glömde själva grundgrejen. Man ska ju handla för ett visst belopp då varje månad för att fortsätta vara med i Essential Rewards. Och det är 50 PV, vilket då motsvarar ungefär 600 kronor. Det beror helt på vilken produkt man beställer. Men ungefär där ligger det. Och då lägger man en sån order varje månad då, så är man kvar i systemet hela tiden. Om man inte vill vara med i några månader, sparas poängen, undrar Mia. Ja, det här har jag precis pratat med kundtjänst om, för jag har 2 medlemmar som precis har valt att pausa. För man har rätt att pausa under en månad i en 12 månaders period utan att det påverkar de andra sakerna. Och om man vill gå ur och vill spara poängen så är de kvar och man kan använda dem när man kliver på igen. Men man måste då först vara med i 2 månader till, alltså man måste ha 2 beställningar gjorda för att kunna lösa in poängen. Så har man poäng och vill göra en paus så är det allra bästa att lösa in poängen ifall man kommer på sen när man pausade att nej, men nu hoppar jag faktiskt av. Så att man inte blir av med de poängen. Så har vi en till fråga här. Var det efter 2 månader man kunde göra sin första engångsbeställning för sina ER-poäng eller var det 3 månader? Det är 2 månader. Så det är alltså 2 månader redan från början och även 2 månader om man har valt att pausa. Så man måste ha 2 månader och det märker man när man kommer till kassan. För om man inte har varit medlem i 2 månader då finns inte det alternativet att lösa in poängen. Så det går bra. De sparas men man måste vänta 2 månader till för att lösa in dem. Ska vi se om det dyker upp någon mer fråga. Ja, en annan fråga som jag får ganska ofta är om det är som ett slags erbjudande som kommer varje månad. Typ en månadens bok eller något sånt. Och det är det inte. Däremot så kommer det alltid en någonting som är på extra lite lägre pris varje månad. Men det är inte så att den automatiskt hamnar i ens inkorg. Utan den är bara som ett erbjudande. Utan man skräddarsyr sin egen beställning och man behöver ju inte bara handla oljor. Man kan ju kika på rengöringsprodukter och hudvårdsprodukter och den här energidrycken Ninja Red eller annat. Om man känner att man är liksom klar med oljor men ändå vill fortsätta vara med i programmet. Vi håller ju på att fasa ut till exempel tandkräm och sånt hemma hos oss. Så vi är ju att testa mycket på övriga produkter, typ kosttillskott och sånt som man ändå handlar. Och då är det kul att få de här poängen för det, tycker jag, som gillar poäng. Om man löser in sina poäng, kommer de i samma paket som månadspaketet, kommer en fråga här. Nej, det är det inte, utan det är en egen leverans.
De är alltid skilda. Man kan aldrig handla för de här poängen i sin Essential Rewards. Så de är skilda. Men som sagt, löser man in poängen så är det ett väldigt fördelaktigt porto. 31,25 blir det. Men jag kan direkt säga att när man lägger den här beställningen så ser det ut som att portot är 78 kronor. Så man blir alltid lika förvånad. Så jag bara, nej! Varför står det 78 nu då? Jag ska ju bara köpa en olja. Liksom. Eller lösa in poäng för en olja. Och så trycker man ändå, ja jag tar den ändå. Och sen så när man trycker på betala så står det, whoops, ändrar det sig till 31,25. Det här är bara självupplevt. Det har varit så varenda gång för mig. Jag har inte läst att det ska vara så. Men det har blivit 31,25 varje gång. Men det kommer i en egen leverans. Örjan, har du någon fråga? Vad skulle hända om man missar två månader? Om man pausar en månad och sen missar nästa, försvinner poängen? Nej, man kan inte missa det. Man kan inte missa att pausa, för man kan bara pausa en månad i taget. Om man månaden efter också skulle vilja pausa, då måste man helt enkelt ringa kundtjänsten och se om det går en månad till. Jag har pratat med kundtjänsten som har sagt att det ska gå. Jag har tittat på reglerna och inte sett det här som jag säger just nu. Så att jag vill inte att det här ska vara finnas på internet som någon sanning. Men om man pausar och sen inte gör något åt det, då kommer det en leverans månaden efter. Och då blir det den senaste som låg i ens inkorg. Så man måste göra ett aktivt val och ändra i inkorgen. Så det man då, frågan som jag ställde i början, eller den frågan jag berättade om i början som alla säger, förbinder jag mig till någonting? Ja, man kan väl säga att man förbinder sig till att vara aktiv minst en gång i månaden och gå in och ändra i sin beställning. Annars får man ju den beställningen man gjorde senaste gången. Vilket kan vara jättebra om man till exempel gillar kosttillskott och köper ett kosttillskott som kommer behövs köpas en gång i månaden och då kommer det smidigt. Då är det jättebra att ha som en prenumeration på samma produkt. Eller om man är en stor förbrukare av Stress Away och har två stycken sådana i sin inkorg och då kommer det två stycken varje månad och man är jätteglad för det. Då är det ju perfekt. Men de flesta vill nog ändra i sin beställning varje månad. Och då går man in, rensa det som man inte vill ha i sin nästa beställning och lägger i det som man vill ha. Och man får ju ett datum. Oftast blir det datumet som man lägger i sin första beställning. Så att om jag registrerar en medlem idag, den 25 april, så får den sin nästa beställning levererad då den 25 maj. Antagligen. Man får hålla utkik på det där. Och det här datumet går också att ändra. Det kan man till exempel om man har blivit medlem väldigt tidigt i månaden, kanske den första eller den andra, så kan man ändra till att man får den sista eller någonting. Så det går bra att ändra datum. Och på så sätt kan man ju också förskjuta det hela om man har ett tidigt datum ena månaden och tar ett sent datum månaden efter. Då är det ju nästan två månader emellan. Och det här kan man göra själv i sitt virtuella kontor som jag jättegärna kan förklara om någon undrar över av mina medlemmar. Det bara hör av sig till mig. Ja. Berätta lite vad det här har då med business att göra. Bara lite kort. Det har inte så mycket med business att göra. Essential Rewards ger ju bara poäng. Så att du får ju inga pengar, utan du får poäng för att lösa in till produkter. Så allt du handlar själv blir poäng. Det som du pratar om nu, Örjan, business, det är då när man värvar medlemmar och hjälper dem att i sin tur värva medlemmar och hjälper dem att lägga sina beställningar. Det är då man får provision, alltså riktiga pengar. Så det har inte med Essential Rewards att göra. Utan sin egen handling är
poäng. Om man värvar eller medlemmarna handlar, då får man provision. Och det tänkte jag göra en annan sändning om, eller en film om. Det är lite knepigt att göra livesändningar. De kan bli så struliga med mikrofonstrul i början. Ja. Jag tror jag har gått igenom det jag tänkte gå igenom. Just det. Något som jag missade min första månad, det var ju att jag tänkte att jag kunde lägga flera Essential Rewards-beställningar. Jag hade ju ett tidigt datum i början. Jag hade den 5:e. Jag handlade min första den 5 november. Sen var ju det där innan jul och jag ville ju ha mer saker såklart. Men då gick ju inte det. Man kan bara göra en i månaden. Så då fick jag lägga en engångsbeställning då. Det som är nackdelen med det är ju då att jag inte får poäng på det köpet. Så det kan vara bra att lära sig redan från början att det bara går att göra en i månaden. Så det man har en månadsbeställning i det här programmet. Däremot kan man lägga hur många snabbordrar, alltså engångsordrar som helst. Man kan både lösa in dem med sina poäng och man kan också betala som en vanlig kund. Och det kan man också göra hur många gånger som helst. Så det är de två olika sätten som det finns. Ja, tror jag rundar av där. Vad jättekul att så många var med. Jag tror att det här är den mest kommunikativa sändning jag haft i alla fall. Hör gärna av er till mig om det är något som ni tycker att jag missade. Och jag förklarar gärna. Och varför jag också har velat berätta det här är för att jag har märkt att även om det här står på hemsidan och det står i katalogen, så är det ändå flera medlemmar som har missat det här med till exempel att man får en gåva efter 3 månader och har sagt upp och inte fått den där gåvan även om man har varit berättigad till den. Så jag vill liksom berätta så att det ska bli så tydligt som möjligt. Och Mia, tackar så mycket. Tack själv för att du finns. Tack alla andra för att ni var med. Och ha en toppen vecka. Jag fortsätter med mina hattiga sändningar. Hej då!